Hej och välkomna till denna lördag. Det är lunch, klockan är runt 12:30 cirkus. Jag ska ju prata om min diet och hur det har gått under 4 veckors tid ungefär. Om man ska vara riktigt petnoga, som många är, så är det 4 veckor imorgon. Jag började typ söndag för att jag ville testa se hur det var lite så. Och sen fortsatte jag måndagen därpå för 4 veckor sedan. Första veckan gick jättebra. Jag äter ju då på daglig verksamhet vissa dagar i veckan. Vi får matsedlar på ett eller annat sätt och då kopierar personalen upp. Och så får jag hjälp med läsningen och kryssar i vad jag vill ha för någonting och så beställer de det. Och det har funkat jättebra. Jag får betala för maten naturligtvis. Och när jag äter där, då äter jag det som serveras till maten. Och då tänker jag liksom, då är det liksom, antingen är det pasta. Eller så är det ris eller så är det potatis till maten. Och det funkade jättebra. När jag kom hem så lagar jag mat igen senare på eftermiddag kväll. Men jag har inte pasta, jag har inte potatis, jag har inget ris till maten. Jag har tagit bort detta. Jag tar inte bort såser för att då blir det alldeles för torrt. Då blir det inte så roligt att äta. Jag äter väldigt mycket stekta grönsaker istället för pasta, potatis och ris. Så att det blir ändå lite mer på tallriken. Eller så är det grönsallad, en kall sallad helt enkelt. Och det har passat mig jättebra. Första veckan gick jättebra, det var jätteroligt, det var nytt, det var spännande, jag fick tänka till verkligen. Och det var intressant och sen var det att ingen kom till mig att liksom säga så här ska du göra. Det var jag som kom på detta själv. Jag säger inte att jag är ett jättegeni eller någonting sånt, absolut inte. Men det är mer det att om någon påpekar någonting till dig när det gäller kosten, jag vet inte hur du hade reagerat. Men jag hade tagit jävligt illa upp om någon hade sagt liksom att du bör nog inte äta så mycket av det där. Nej, kanske inte, men det är ju liksom mitt problem. Jag har problem med, jag älskar pasta. Älskar bröd. Det är de som är min stora bov i när det gäller mat. Och i och med att jag har plockat bort, jag äter det en gång om dagen, varenda dag. 7 dagar i veckan. Men innan har jag ätit det 2 gånger om dagen. Både genom daglig verksamhet och hemma privat. Men om det är så att jag äter på DV och det serveras ris, pasta eller potatis så äter jag inte det hemma. Det är helt uteslutet. Då är det liksom bara stekta grönsaker eller kokta eller kall sallad och sås till det här. Annars blir det väldigt torrt. Jag äter schnitzel, jag äter kycklingschnitzel och det är en planering på den och där är ju kolhydrater. Men jag känner att om jag ska vara stenhård med det här, då blir det inte roligt att laga mat. Det blir inte roligt att planera in mat. Nej, just det, jag kan ju inte äta det på grund av kött äter jag alltså det som jag känner för. Jag tror att det blir kycklingschnitzel idag med bearnaisesås eller med någonting. Jag vet inte vad för grönsaker jag har hemma om jag ska vara riktigt ärlig. Och lite så. Och jag har ätit bröd till frukost. Jag har inte ätit någon lunch än. Men det ska jag göra efter denna videon. Jag har ingen jävla aning vad jag ska ha och äta. Jag vet faktiskt inte. Andra veckan så vet jag inte riktigt vad som hände mer än att
Jag tränade ingenting den veckan, om jag minns rätt. Kanske blev en träning på 7 dagar. Jag var jättetrött. Alltså jag var jävligt seg den dagen. Och sen veckan, men jag fortsatte med dieten den veckan, absolut, det var inga konstigt, jag slutade inte med dieten där, jag bara fortlöpte, men träningen ballade ur. Tredje veckan var samma sak där, jag kände ingenting för att träna, ingen glöd för att träna överhuvudtaget, men jag fortsatte med min diet. Min sista vecka är här och den är slut. Det är ju söndag. Och jag blev förkyld i tisdags och jag tränade i tisdags. Och jag har slavat som fan denna veckan på grund av att jag inte känt någon aptit. Jag har känt liksom bara, när du är hungrig, ät vad fan du vill. Tänk inte på dina kolhydrater. För att det är svårt att äta när man inte mår bra, när man är förkyld eller är sjuk, magsjuk. Eller liksom, bara få i dig någonting, whatever liksom. Men jag vill ju visa om jag har gått ner i vikt eller inte. Så jag har lagt undan ett par byxor som är gummibandsbyxor med snöre i. Nu får vi tänka att dessa är för stora förhoppningsvis. Jag skulle ha knutit dem efter, alltså när jag började med min diet. Men det gjorde jag ju inte. Så att jag vet inte hur mycket det kommer att vara. Liksom om det kommer att vara jättemycket överdrivet eller vad. För jag har ju sparat störningen till liksom till idag, så att ta det lite med nypa salt just nu. Jag kommer inte väga mig och jag kommer inte mäta mig med måttband, no way, alltså där går min gräns. Här är liksom, detta funkar. Men ska vi se om det har hänt någonting med snöret då, för att de sitter ganska slappt på mig och jag har dem på mig nu. Jag är skitspänd på det här. Alltså tänk om att det har hänt någonting. Jo då. Har ju visst det hänt något. Titta. Men som sagt. Alltså, detta är ju inte bara 3 veckors tid. Vi får tänka så också. Så jag kommer. Ska jag försöka ta foto på det här också. Kan jag stå stilla? Där blir det bra. Så tar vi foto där sen. Nu drar jag ändå rätt hårt. Så. Stå still. Klick. Så. Ska vi snöra nu då? Och detta är det läskiga. Men liksom. Och. Jag ska bara snöra här först. Åh min hjälp. Åh jävlar, det var läskigt. Alltså allvarligt med att dra ut det här. Det var väldigt läskigt. Jag tänkte så här, i och med att jag ska ta foto på detta också, så tänkte jag, vi kan göra detta. Jag provar dem om en månad igen. Jag ska skriva i min almanacka. Om det har hänt någonting så kommer jag visa er. Om det inte har hänt någonting så får vi vänta. Och jag uppdaterar om det naturligtvis. För då jag känner att det är inte lönt att visa någonting om det inte har hänt någonting. Jag kan gå ner någon annanstans på min kropp. Jag har ju överflöd fett på ryggen också. Men i alla fall, nu har jag pratat här i 10 minuter om min diet. Om det är några frågor så ställ dem här nere. Så ska jag försöka svara på dem. Och likea jättegärna videon. Och nu ska jag ta lunch. Så vi ses imorgon igen.